Jag skulle vilja ha den stora äran att presentera Martina Marlin Borloff, som med sin argentinska tango har erövrat många hjärtan. Hon har skrivit musiken och texten. Hon har skrivit musiken och texten. Och Tommy Aperia, som vi ser här, har gjort arrangemanget och instrumentering. Så, för er, please don't, på engelska och på tyska. Nice.